fiskevårdande åtgärder i Finnbågsälven. Ja, det är cirka 250 kubik sten som ska placeras ut i Indalsälven. Det här kommer gå relativt fort. Det kommer ta cirka 2-3 dagar att utföra. Ja, då, vid ett flertal tillfällen så har vi gjort just fiskeåtgärder då, på olika bäckar, åar och även sjöar. Så det här är ett led i vårt arbete och hjälp. Vi har gjort ett bra arbete, det går väldigt fort och vi får ut väldigt mycket massor.